5, 4, 3, 2, 1, kör! Höger 5 minus öppnar. Till krön till höger 5, 30. Vänster 4 minus kings 80. Vänster 4 plus 60. Vänster över krön till höger 4, 80. Höger 5 minus halvlång, nyper 30. Vänster 4, pass upp. Öppnar halvlång och nyper 1 i vägskäl. Öppnar och nyper. Höger 6, 100. Vänster 5 minus. Till höger 5 minus 40. Vänster 5, nyper något upp 100. Pass upp, höger 2, nyper 1 sten inne smalt. Över krön. Vänster 4, öppnar halvlång och nyper minus 60. Vänster 4, halvlång, nyper minus. Till höger 5 minus över krön, som nyper 3 plus. Höger 5 minus, nyper något över krön, förbi vägskäl, lucka 50. Och vänster 3 plus över krön här. Här borta. 180. Sorry. Vänster 4 över krön, 80. Höger 4 plus. Till krön 60. Vänster 3. Sen höger 2 plus över krön. Varning 80, lyft 80. Vänster 5 minus 40. Kort höger 6. Vänster 4, 120. Sen öppen höger 1. Till vänster 4 plus 50. Pass upp, vänster 4. Nyper minus över krön. I höger 4. Kort höger 5 minus. Vänster 3 plus 40. Vänster 3 40. Höger 3 plus. Till vänster 4 plus 50. Höger 4 plus 50. Vänster 4 plus. Till krön 50, höger 4 minus, nyper över krön 60, vänster 4 till vänster 4 minus 80, höger 4 60, vänster 4 plus, pass upp, 60, över höger 4 för 60, vänster 4 plus, pass upp 60, och höger 2 plus förbi vägskäl, till vänster 5 minus, till sen höger 3 plus 180, litet krön, ja. Litet krön. 30. Höger 2 minus kings 80. Vänster 2, 50. Höger 2 sten inner. Till vänster 2 minus 120. Krön, pass upp, höger 3 plus. Till vänster 4 minus 120. Höger 5, nyper över krön, smalt 60. Vänster 6, 60. Sten inner. Höger 2 plus sten inner här framme, 80. Litet krön, 40. Höger 4 plus över lyft, håll in, 80. Vänster 6, 60. Sen vänster 2 över krön, smalt. Sen vänster 2 över krön, smalt. Krön 30 över mål, 60. Krön till höger 2 plus, öppnar.